Hey. Jens, oh, hey. Yeah. Jag tror att jag känner de ganska många här inne, men till exempel inte den där, de där två. Hälsa för dem. Ja, jag heter alla. Tjena, tjena, grym. Bra. Tjena, Stefan. Tjena. Jag heter i alla fall, Stefan, precis som tennisspelaren Stefan Edberg. Jag vet inte Edberg efternamn, men jag spelar ett band som heter Den Stora Sömnen och... Vi stod faktiskt på den här scenen och spelade för några veckor sedan, och jag kom precis på att jag har exakt samma kläder på mig som sen dess. Sen dess. Och som jag inte träffat dem sen dess. Jag är heller till och soundcheck, för jag struntade det och också träffade en flicka. Så jag vet inte om... jag vet inte om det här. Spela en trullet som heter Som det aldrig skulle bli. Det handlar om en bandkamrats förhållande, alltså en kompis kärleksrelation. Vi sitter glömt på tv, det är lördag kväll. Vi pratar inte om någonting, bara ler ibland. Jag vet, och du vet till mig, att vi har fastnat, är för trötta. Orkar inte ikväll, puss och kram. Och vad är det här? Ja, vad fan är det här? Sen kanske vi kan hjälpas åt och laga mat. Men du ser, och jag ser en väg, att vi har blivit drömma och vad älskar jag. Och vad är det här? Ja, vad fan är det här? Tack.